I uppgiften här så står det att jag ska använda ett symbolhanterande verktyg. men Jag tänkte visa hur man kan använda den här Casio-räknaren som inte är symbolhanterande men det har en väldigt bra inbyggd funktion just när det gäller att lösa ekvationssystem. Så Det jag gör är att jag går ner till alternativ A. här, Det står ”Equation”. Och Sedan så väljer jag f1 Simultaneous Equation. Det betyder ekvationssystem. Och så Sedan är det två stycken okända. Det är ju ett x-värde och ett y-värde som variabler. Så jag väljer f1, här, två stycken okända. Och Nu står det då ax plus by lika med c här. Och För att göra det enkelt för mig så väljer jag att byta ordning på de här två termerna. Så jag skriver x här är den första termen även om det står andra termen här. Så Det jag skriver in då det är koefficienten före x. Här har jag minus 14. Så skriver jag minus 14 där. Så trycker vidare så kommer jag till nästa. Och Då skriver jag in värdet före yet och det är en 2. Och så är det lika med 70. Så då skriver jag 70 där. Så. Och så sen här i nästa ekvation så har jag ett y-värde först och sedan har jag x-värdet. Så jag vill skriva in en 2 sen i den här rutan. Så där skriver jag en 2. Och sedan här så har jag ingen siffra före yet och det betyder att det står en etta här. Så jag skriver en etta. Och sedan lika med hundra. Så. Och sedan trycker jag bara på Solv. Då får jag fram svaret. och Här så får jag det i decimaltal och här så får jag det som ett rationellt tal. Och Det är ju det exakta. Så Då ser jag här då att x är lika med 65 niondelar. och så Går jag ner så ser jag att y är lika med 770 niondelar. Och X här då om jag svarar med två decimaler. X är ungefär detsamma som 7,22. 7,22 och Y är ungefär detsamma som 85,56. 85,56. Sådär och sådär. Och om man nu inte skulle kunna se tillräckligt många decimaler. Här så ser du ju bara tre decimaler. Om man skulle vilja svara med fler så kan man ju alltid trycka på den här SD-knappen. Då får man det som skrivs ut här att ändras från ett flyttal eller från ett decimaltal till här då ett rationellt tal. Likadant kan man göra där då. Trycka på den knappen så får man fler decimaler än vad som ryms då i det här fönstret. För Det är inte säkert att det ryms en enda decimal här fast man skulle vilja ha två. Då, så då trycker man på den knappen. Så, där, så, så här kan man använda den här räknaren.